I 30 graders kyla, du står på en perrong. Du har tagit på dig både päls och långkalsong. Du huttrar och du bryser och inte glad ihåg. Du väntar och du hämtar, men det kommer inget tåg. För det är väldigt besvärligt när vintern är så svår. Och växlarna de fryser och tågen de står. Och tekniska detaljer utav kylan illa mår. Men skyll inte på banverken, är skyll på fader vår att inte tågen går. På gamla goda tiden eldas lok med kol och ve. På grund av detta var det kanske något lättare att hålla ångan uppe så att tåget kylan tål. Och när man inte lyckades, man lade på ett kol. Man skyfflade kol och tvättade så tågen kom i tid. Man eldade och eldade och allt var fröjd och frid. Man hade kanske eldningskurser ner oss själva hit. Därför var det lätt att hålla fyr ut i maskin på gamla goda tid. Vi har nu konstaterat det blir vinter varje år. Ibland så blir den mildare, ibland så blir den svår. Och snön bara vräker ner och gömmer våra spår. Man skottar och man skottar snö, men ingenting förslår. Ska man nu ta lärdom utav denna resumé till banverksgeneralen, man skulle säga det att håll dig väl med både själva hin och fader vår, så ska du se att tågen går bra till nästa år. Vi får väl se hur det går.